Eller Dr. Robot gick har verkligen överträffat sig själv den här gången. Den här nya elektrosugplattan kommer stoppa den där hyperaktiva igelkotten för gott. Här! Det här är perfekt! Sonny kommer vilken sekund som helst. Elektrosugplattan på plats! Och aktiverad! Sonny kommer inte ens kunna röra på sin minsta lilltå så fort han har fastnat i den där sugstrålen. Hör på! Är det inte Mobius där nere? Vi måste titta in på ett besök. Stopp, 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 prins Sherlock. Er semester är över. Vi måste återvända hem nu. Ni ska krönas till kung om bara 2 timmar. Ja, men jag har ju alltid velat se Mobius. Det är en av de planeter som min bror önskar spränga sönder så mycket. Det är bara ett snabbt besöksplag. Ja, jag menar blott att det var en extraordinär gravitation på den här planeten. Stopp ett tag, time out. Hörru Tail, står det något på kartan om att det ska flyga ett UFO här över? Vad är ett UFO? Som det där vita som just håller på att landa. Vad är det? En kraschlandning. Bäst att kolla upp det här tiden. Det finns en sån underbar åktur. Jag tycker redan var om den här planeten. Ers prinslighet, titta bara på den här röran. Bitar av vårt rymdskepp ligger överallt. Vi gör en liten rundtursplorg. Ja, jag vill ta några bilder till det kungliga semesterfotoalbumet. Vilket då? Mycket bra fråga. Vi kommer aldrig att fånga Sonic så länge de blockerar elektrosugplattan. Hör på! Om ni inte har lust att bli skadade försvinner ni från vägen omedelbart! Titta! Införingsbord för Mobius! Vi sa försvinn från vägen! Nej, men titta där då, Tails! Det är de där båda robottöntarna Scratch och Grounder som håller på att bråka igen. Igelkotten! Ni missar, grabbar. Men hör på, jag ger ett nytt försök. Vad synd. Ni förlorar igen. Nu måste ni böta alla de utomjordingar som ni samlat ihop så här långt. Men jag har ett tröstpris åt er. En resa med alla utgifter betalda ner för den här 1000 fot höga klippan. Det där lär de att behandla besökare med lite mer respekt. Mycket bra gjort, det var så snyggt gjort. Är Mobius alltid så här spännande? Ers höghet, ni är inte uppmärksam. Jag är prins Sherlock som snart ska bli kung Sherlock på planeten Rhombus. Kul att träffas! Jag heter Sonic och det här är min bästa kompis Tails. Hejsan. Ers nåd, jag vädjar till er att titta på vårt rymdskepp. Vi är i mycket stor fara här. Skulle ni båda möjligen kunna ta oss på en kort tur runt er fantastiska planet? Det skulle vara absolut otroligt. Prins Sherlock, såvida vi inte kommer på något just nu, kommer er lillebror spränga den här fantastiska planeten med oss fortfarande på den. Va? Mobius sprängas? Oj, oroa er inte. Bara vi är hemma inom 2 timmar till min kröning kommer inte någon att spränga någon. Och vi kommer att vara där i tid. Vårt pålitliga rymdskepp står precis här. Storm, vårt skepp är bitar. Varför sa du inte något om det här? Det måste finnas ett lättare sätt för en flygande möbel att tjäna sitt uppehälle. Sonic, vi är ute med oss. Min lillebror kommer att bli kung om inte jag är där till min kröning. Och han kan spränga Mobius? Ja, han får makt att göra det. Hur ska vi bära oss åt? Det finns bara en sak att göra, prinsen. Vi måste lägga in en överväxel och få bort er härifrån. Bravo! Hur då? Kan ni reparera skeppet om ni hittar alla bitarna?
Oh ja! Men vi kommer väl hinna samla ihop allting i tid. Ja, sörru! Törs du gissa varför de kallar mig Sonic? Åh, men det här var ju riktigt bra! Fullkomligt otroligt! Varsågoda! En hög med prylar åt en prins! Bravo! Rekonstrueras, Blorg! Automatisk rekonstruktion kommer utföras. Nej, ers prinslighet, det fattas fortfarande delar. Cockpits tryckkabinshuv. Och nej, navigationskabinen med den inbäddade minutrustade styrchippen. Förlåt? Vi kommer aldrig hitta rombes utan den. Lugn i stormen, gubbar, varva ner. Vi har fortfarande massor av tid. Bara en timme och 40 minuter kvar. Och vi ska hitta dem och ha er tillbaks på rombes innan ni kan säga idiok hem. Är ni med mig? Ja! Helt och hållet toppen! Vi kan göra en tur på Bobius trots allt! Den där igelkotten, han tror den är så smart! Skruva på snoken igen, plåthuvud! Nu hämtar vi elektrocykelplattan och sticker efter dem! Håll ögonen öppna, grabbar! Hör på, de här träden är ju fullkomligt otroligt helsnurriga. Vi har inget som liknar det här på Rombus. De kallas för spiralträd, prinsen. Helt toppen! Prins Kärnok! Prins Kärnok! Vi har hittat cockpits tryckkabins huvud! Prins Kärnok! Hör på! Den här fisken är en fantastiskt superb! Vi har inget som liknar det här på Rombus! Den kallas storfisk, prinsen! Helt toppen! Muskrat! Säg hej då, spindel! Det där var baklänges plåthuvud! Jag har en Sonic. Så ska det se ut, pysen! Jag saknar verkligen min snok. Åh, Grounder, du och din snok är mig helt tokig. Skulla på den, annars gör jag det åt dig. Du håller vingarna från min snok, näbbtryne. Får jag den där? Håll ögonen öppna, grabbar. Den där noskonen kan ligga var som helst. Nej, men oj då, det här ser ju verkligen roligt ut. Det är bara en timme kvar till kröningen. Wow, det ser ut som en hög dominobrickor. Men ingen noskon emellan dem. Fortsätt att leta, grabben. Olycka, lycka, lycka. Navigationsnoskonen med den inbäddade minutrustade styrchippen. All right, Florgmeister. Hallå, prinsen. Hör på, de här stenarna är remarkabla. Och ni har ingenting liknande på Rombus, eller hur? Jo, hur visste du det? Rena gissningen. Varsågod. Helt toppen. Nu, Grounder! Och jag tänker inte missa! Se upp! Prins Sherlock! Jag menar blott, vad otroligt skoj det här! Jag önskar vi kunde stanna längre! Ja, efter det att du har stoppat din bror från att spränga oss, kan du komma tillbaka? Helt toppen idé! Har du noskonen? Får se, ja just det. Här är den då. Då drar vi järnet och ökar! Nu slutar du snoklös! Ge hit! Men det här är ju inte min snok! Förlåt?
Jag säger ju, prins Sherlock, det här är inte någon skonen. Vad är det då? Ja, jag vet inte. Men vår noskon måste ju fortfarande finnas där ute någonstans. Och det är bara 25 minuter kvar till kröningen. Och vi är förlorade. Åh, ve och fasa, min lillebror kommer faktiskt att bli kung. Och Mobius kommer att sprängas i små bitar.